Välkommen hit, Louise Ungert. Du är chef för konsument och miljö hos Konsumentföreningen i Stockholm. Och du känns ju nästan självskriven, tycker jag, på ett seminarium om framtidens konsument. Hur tror du att konsumenten ser ut 2020? Så egentligen tror jag inte att konsumenten ser så mycket annorlunda ut idag än då. Men å andra sidan så vet man aldrig. Någonting kan hända som förändrar kartan helt och hållet på bara 7 år. Det är så svårt att spå om framtiden. Men jag tror att saker och ting som är viktiga idag kommer att vara viktigare då också. Och det är trygghet, trovärdighet för företagen. Och nu pratar jag livsmedel framför allt. Det är viktigt att maten smakar gott, att det är enkelt. Och sen är hälsa fortfarande prioriterat 2020. Skiljer sig inte så mycket från idag. De här grejerna är grundläggande. Och sen tror jag också alltid det här med prisvärdhet. Folk kommer att jämföra. Man kan köpa en sak utan att vara ute på i cyberspace innan och kollat och jämfört var man får den bästa dealen. Och det behöver inte bara handla om pris. Det kan handla om kvalitet, det kan handla om miljö, det kan handla om massor av saker. Men just det här med att jämföra, så att företagen måste vara på bettet hela tiden. Får ni mycket frågor från konsumenter om det här? Du pratar om liksom hälsa och hur säker maten är och liksom spårbarhet och sådana saker. Får ni mycket frågor om det hos er till Konsumentföreningen? Ja, det får vi. Folk är ibland ganska oroliga. Men framförallt är det väl de som hör av sig som är oroliga och som bryr sig och så vidare. Sen tror jag att den stora massan är nog. Där kanske inte alltid maten är top of mind faktiskt. Det finns andra saker som pockar på uppmärksamheten. Har ni annat som spännande på gång hos Konsumentföreningen just nu? Ja, just nu håller jag på att kolla och återkolla 300 livsmedelsprodukter som har varit ute och granskat på butikshyllarna när det gäller saltinnehåll. För vår stora grej här framöver, och den frågan kommer inte släppa, det är att försöka övertyga livsmedelsbranschen, handel och industri att inte häva i sig himla mycket salt i produkterna, för att det är inte bra för hälsan. Kan du redan nu nämna någon produkt som det har varit väldigt höga halter salt i, eller? Ja, värstingar är faktiskt oxpytt, fryst och pizza. Där kan man få i sig i en enda portion allt det salt vi bör få i oss på en hel dag. Låter inte så bra, för just oxpytt kanske är ganska många barnfamiljer som snabbt slänger ihop sådär en vardagkväll. Mm. Du, när jag gjorde lite research på dig så läste jag att du var väldigt duktig på att fickparkera. Och jag blev lite nyfiken, varför har du blivit det? Bor du inne i stan eller...? Ja, jag bor i en stan och där har jag tränat väldigt mycket, men framförallt så är det att jag är lantbruksutbildad, så att jag har lärt mig backa med släp som inte är så himla enkelt faktiskt, backa med traktor och släp och så. Och då lär man sig också de här väldigt små förändringar av ratten man ska göra när man ska in och fickparkera. Så ligger det till. Det är bra tips för mig då, för jag är urusel på detta. Stort tack för att du kom hit. Tack för nu.